hade en diskussion. Det var någon som sa, ja, det är något med hjärnan. Det är någon som har, det är någon sjukdom på hjärnan. Och då nej. Nej, det är bara ett sätt att vara. Jag säger alltid begåvningarna. Jag är fascinerad över begåvningarna. Maria Paronen Eidenart är 50 år, men det var först för drygt 10 år sedan som hon fick diagnosen Aspergers efter att ha känt sig udda och för djup i åratal. Och det blir allt vanligare att vuxna och inte minst föräldrar till barn som har Aspergers upptäcker att även de har samma diagnos. Både Marias man och son har olika typer av Aspergers och de möter många fördomar från människor och samhället. Ja, det här med empati och känslor, att vi inte skulle ha känslor, det är en väldig fördom. Jag har faktiskt hört att det kan vara precis tvärtom. Och som vi upplever det, så är en väldigt, väldigt känslosam familj. Mm. Känslomänniskor, ja. Så det är väl en fördom, tror jag. Det finns många fördomar. Det har problem med, eller kan inte vara ute socialt. Det är sant med vissa, men inte med alla. Enligt en ny statlig utredning håller varken diagnos eller behandlingsmetoderna för personer med autism och Aspergers måttet. Detta kan medföra att personer blir utan diagnos, precis som Maria. Både hon och hennes son Henrik trivs med sin Aspergers och beskriver för oss på Expressen hur vardagen tar emot dem. Men en lustig grej, det är varenda gång jag ska köpa någonting i affären, ganska mycket saker, så lägger jag alltid upp det. Jag lägger upp varorna på det där, vad heter bandet. Mm. Jag lägger upp det hur fint som helst. Jag liksom strukturerar upp det. Jag strukturerar upp det så att det ska bli liksom som en, nästan en helhet i det. Om jag har köpt kläder till Henrik, om jag har köpt ett par byxor, jag köper ett par svarta byxor, en svart röja eller vad som helst. Då kommer han aldrig att ändra på den kombinationen. Utan han kommer alltid ha dem tillsammans. Det är inte sant, faktiskt. Jag matchar kläder. Jag skriver allt. Och ju mer som händer, ju mer det är runt omkring, desto mer måste jag skriva och desto mer måste jag slaviskt följa. Och står det inte att jag ska ta en paus, då tar jag ingen paus. Men om man säger mer att jag går på stan, sen kommer det... Och jag vet att nu ska jag till den här affären och köpa en bok. Och sen så kommer en mobilförsäljare och säger, här, kom hit, vi har en ny mobil. Det är bara 1 krona i månaden, eller vad de nu säger. Och då kan det vara ganska stressande. Mm. För då... Eller om man råkar träffa någon. Ja, man är inriktad på att göra en sak. Och så då kan man bli lite okontaktbar. Jag tappar tråden helt och hållet. Det är som, jag berättade för dig förut, att det är som om du plötsligt ringer på dörren, så är det som ett 2000 bitars pussel. Bara ramlar i ett kaos och jag vet inte, snabbt måste jag få ihop det här. Och det är lite svårt när man ska vara social samtidigt. Personer med Aspergers kan ha svårt att ha kontakt med andra människor och finner ibland sociala situationer stressande. Och varför en del personer har Aspergers vet man inte i dagsläget, men ärftlighet är en faktor. Det har vi ju, de som känner oss upplever att vi är, de har ju kommenterat det, att vi har en ovanligt kärleksfull familj. Och vi möter mycket avundsjuka för att vi har starka band. Jag tycker att de brukar ju också kunna säga att vi är konstiga, fast på ett positivt sätt. Men sen kanske, jag tror, de måste ju tycka att vi är lite konstiga. Det gör. Lite myskonstiga. Myskonstiga. Ja.